God morgon! God morgon! Idag besöker vi, ja det här är ju ett drömbesök. Ja. Vi har velat besöka det här väldigt länge. De gör delikatbollar. Och min favorit, dammsugare. Ja. Din favorit eftersom du är 90 plus. Ja, massarin. Massariner. Det får vi nog säga. Det har varit väldigt svårt att få komma hit. Men nu äntligen. Vi har också fått reda på att Äntligen får vi det är komma inte hit. vem som helst som får komma in här och hålla på. Vi har exklusivt fått komma hit. Vi ska ju få se hela produktionen. Hur tillverkar man de här grejerna? Exakt. Dammsugare och de klassiska. Delikatbollen, det är så här. Säg en svensk som inte har käkat en delikatboll. Farfar. Han har garanterat gjort det. Nej, allergisk. Ja. Mot kakao. Ja. Vi får ju också presentera Janne. Ja. Janne Haidus. Haidö. Tja! Och välkomna till Sveriges mest klassiska och anrika bageri. Ja, tack så jättemycket. Kul att ha er här. Du ska ju visa runt här idag och du är experten. Så du får förklara hur det går till helt enkelt. Ja, precis. Häng med ner så ska jag visa. Du får höra det Niklas, jag vill bara säga det. 55 miljoner chokladbollar säljs varje år. 300 millar omsättning. Alla ingredienser kommer egentligen uppifrån och sen så blandas de då ihop. Och det vi får ut är ju då den här smeten. Är det här delikatobollsmeten? Det här är delikatobollsmet, så färsk den bara kan bli. Ingredienserna, kommer de vara för sig här? Eller är det, eller det är inte smet i de här? Nej, det är inte smet i dem. Och mer än så kan jag ju tyvärr inte berätta. Det är hemligt. Det är hemligt. Men så här, vi har kakao i. Vi har kakao i, så mycket kan jag ge. Ja, men det är bra. Socker i också. Får jag fråga, 1 miljon kronor, ger du ut receptet då? Om jag hade kunnat hade jag aldrig gjort det. Men jag har inte receptet själv. Det finns ett fåtal personer som vet. Det är lite Coca-Cola över det. Ja, det är lite Coca-Cola över det hela. Och det är den stora hemligheten bakom, det är ju receptet. Som du säger, man blir lite nyfiken bara på att smaka på smeten. Ja. Man blir sugen på att bara ta in fingret och så känna på, men det ska jag inte göra. Det ska ni få göra lite senare. Så vi har helt enkelt D-bollsmet som blir då färdiga bollar. Är det bara choklad och kokos som fattas på det här sen? Ja, mer eller mindre är det. Och det ska ni få se här då. Nu har du ju liksom... Det vi gör här, vi plattar till bollen lite så att vi får rätt form och höjd. Ja. Och sen har vi ju då vår chokladdoppare här. Där har vi chokladdoppan. Åh herregud. Vi har ändå varit på många besök på fabriker och godsaker. Jag har nog aldrig varit så sugen att bara ta en sån och köra. Nej, bara käka lite. Och ni ska få prova det där borta. Dock får vi aldrig äta i produktionsmiljö. Det vi inte vill, det är ju att chokladen ska smälta smeten inuti. Och samtidigt så det betyder det att vi behöver ju få bollen kall så fort som möjligt. Men vi behöver innan dess dra på lite kokos. Och här kan ni faktiskt få prova att fylla på om ni vill. Kalle, du är kokosansvarig. Får jag skopa? Ja, det är bara att köra en skopa. Så. Jajamän, och så ner där. Så där ja. Nu tänker jag med tanken. Någon i Sverige kommer ju äta Kalles kokosboll. Ja. Det är ju häftigt. Det är ju inte de enda som äter hans bollar om man Nej, det säger är så. det inte. Det är ju Sanna också. Ja. Det vi har här, det är en boll utan kokos, fast med choklad. På andra sidan så har vi en mer eller mindre färdig delicatoboll. Men alldeles för varm för att kunna ta i den. Ja. Ja, nu, om man tar i den, då är det bara smet. Ja, då kommer du bara köra fingrarna rakt igenom. Så pass mjuka är de. Ja. Frystunnel. Ser vi till att kyla ner dem ordentligt. Det är inte så en lång process för att få en färdig boll liksom. Nej. Nu är det ju typ... Så här snackar vi kolla meter. Ja. Men vi har smet, boll, choklad, kokos och fryst. Det är 5 steg. Ja, sen är det klart. Eller Och så den ska in i kylas och så in i förpackning. Och sen är det klart. Sen har vi ju då Kolla vet du. en robot. Jävlar vad de arbetar. Du vet, nu Chalmers-hjärnan är Lukas. Jag blir helt snurrig över ett huller om buller. Ja, kolla vad han håller. Ja. Han blir helt till sig. Nej, jag blir helt till mig. Hur många bollar per minut packar den? Den här roboten, den packar ungefär dryga 350 bollar i minuten. Fattar du hur många bollar det är per minut? Nej men vänta nu, det måste bli 350 i minuten, Lukas. Chalmers nu. Hur många i sekunder blir det? Det är ju 60 sekunder. 350 där på 60. Ja, det är ju typ 60... alltså det blir ju så 17 000. jävlar vad många. Det blir 6 i sekunden ungefär. Eller lite mindre än 6 i sekunden. 6 stycken ja. 6 stycken. Ja. Nej, det är häftigt. Då ska ni betänka att vi säljer i runda slänga 55 miljoner delicatobollar varje år. Så ni kan ju tänka er hur många den får plockar. Så nästa steg i processen då är att vi utför en okulär kontroll och säkerställer att vi har rätt kvalitet, rätt antal, hela den biten, innan vi
kör in den i vår kartoneringsmaskin. Då. Det den gör, det är att den skjuter alltså in plastförpackningen, eller blistret som vi kallar det, in i lådan och limmar ihop den. Men det saknas ju en sak. Ja, det är ju provsmak. Ja, det också. Vi har inte en fullvärdig produktkontroll förrän vi har kört det här stegen. Så det vi gör här har vi alltså en metallcheck. Så vi kollar mot främmande metallföremål. Så att skulle det vara så att det är något främmande metallföremål och den här är extremt känslig. Vi har haft tillfällen, till exempel den här ger utslag för att det är för hög järnhalt i kakaon som vi använder. Så pass känslig är den. Är det för att om det skulle komma någon liten flis ifrån maskinerna till exempel? Ja, eller någonting liksom från någonstans tidigare i processen. Ja, jag fattar. Kan ni tracka någonstans i Sverige där det säljs mest? Så här, är det liksom i Stockholm eller är det, förstår vad jag menar? Ja. Vilka är mest förtjusta i fika i Ja, Sverige? nej, men generellt så skulle jag säga att storstäderna, Stockholm och Göteborg är där som vi... Säljer mest. Ja, och det beror ju naturligtvis också på att det är ju där som det bor mest människor. Liksom. Väldigt roligt och spännande att jobba med en så pass fin produkt som Delicatobollen ändå är. Jag hade velat se statistik på, du sätter upp alla, vad är vi nu, 11 miljoner i Sverige. Jag hade velat sett alla dem procentuellt, hur många har ätit en Delicatoboll. Ja. Jag tror vi är uppe. Det är majoritet. 100%. Ja, men och då får man ju plocka bort dem som inte, bebisar kan ju inte. Alltså, vi kan äta nej, det. exakt. Jag tänker så här, vi är uppåt en, när startar vi? 60? Alltså det här bageriet byggdes 1964. 64 var det. Jajamän, men som sagt vi har 75-årsjubileum idag så Delicato som företag grundades för 75 år sedan. Ja, men okej, inte Delicatoboll då, utan en Delicato-produkt. Jag tror vi är på 70%. 80%. Att alla blir glada när man har med sig fika. Jag hade med på mitt jobb. Han börjar ju skratta. Eller de blir så glada som de skrattar, de här gubbarna. Det är lite omtanke i det och lite så här ambitiöst att ta de här minuterna. Det är ju så lite som krävs egentligen, men bara stanna och köpa lite fika och ta med sig. Ja. Det är fint. Det är vackert med fika. Köp mer fika. En liten kvalitetskontroll också. Det gör vi såklart väldigt mycket av. Färskare Delicatoboll än vid en kvalitetskontroll, det kan ni inte få. För det så behöver ni ta på er lite handskar. Får ni ta en Delicatoboll här direkt från bandet. Och sen behöver ni gå iväg en bit då, så att vi inte riskerar att få någonting på bandet. Då. Det är extremt viktigt. Så nu ska vi alltså äta världens färskaste Delicato chokladboll. Backa. Jag har den. Jag har den. 1, 2, 3. Den är färsk. Jävlar. Ja, det känner man det. Det är fan skillnad ja. Ja, det är superfett. Man är ju van annars med det här chokladtäcket. Det blir lite av en crunch. Nu är det bara, du vet. Det är ingen motstånd riktigt. Åh, herregud. Ja, det är bra. Det är bra. Det här är bra. Vi drar vidare. Ja, och som sagt, Delicatobollen finns i lite olika format naturligtvis då. Det vi tittade på innan här, det var ju 15-pack. Och det vi har här, det är minibollar. Men det här säljs som lösgodis, va? Ja, det är i det formatet. Ja, men för jag för mig man satt det på typ hemmakväll, du vet. Så här. Ja, lite så. Och sen också men på flyget. Lite sådana saker. Exakt. Ja, exakt. Det här är ju Det är liksom öppna, ät upp och släng pappret. Ja, och köp en till. Och köp en till. Köp många till. Ja, får jag ta en sån och lägga i fickan? Det kan du få göra. Absolut. Titta, nu tittar de lite arg på dig där. Nu har du ingen ficka. Jag kan ta den. Jag kan ta den. Ja. Spara den. Ja. Spara den. Jag tar den. Ja, jag tar den då. Nu ska vi gå en våning upp och kolla lite på hur vi tillverkar fransk chokladtårta. Här har vi en klassisk chokladtårtbotten till vår franska chokladtårta. Alltså det låter ju otroligt så att det är gott här. en helt nygräddad matta med tårtbotten. Vet du vad jag tänker på när jag ser den här? Har ni sett de 3 vännerna och Jerry? Ja. När han åker skidor på världens längsta tårta. Ni skulle ju kunna ta världsrekord i världens längsta franska tårta. Egentligen lösningen på det är ju bara att skita i stansmaskinen. Skita i den. Ja. Då kommer det bli en lång. Ja, och så bara lägger man lager på lager. Vi kollar med Johan. Ja. Det här som stansas ut, som blir överblivet, det är ju det som sen blir liksom insidan då av våra punchrullar. Ja, det är bra. Ta vara på spillet. Tillvara på så mycket spill vi bara kan. Det är jättebra. Jättebra. Punchrullen är ju en av våra mest populära produkter. Otroligt god. Men det är inte bara sånt, utan det blandas med något annat då. Ja, precis. Man blandar det med lite andra saker. Men liksom själva basen är ju då den här typen av smulor som vi då kallar det. För är det inte det som är grunden av en dammsugare från förr i tiden? Att man tog grejer som blev över från bakverken? Precis så. Ja. Precis så. Lite som korv. Korv? Ja, grillkorv.
Vi går vidare. Vidare nu då, så ska vi applicera 2 typer av choklad. En mörk choklad över hela tårtan. Så åker den igenom återigen då en sån här chokladdoppare eller chokladfontän. Och sen har vi också en lite ljusare choklad som vi dekorerar på. Vi behöver sätta den fina touchen på också. Ja. Och det gör vi för hand här. Den sista dekorationen. Bakat med mycket kärlek. Och choklad. Kan man lugnt säga. Och sen då har vi en färdig tårta. Återigen går igenom en metallcheck som jag nämnde innan. Extremt känslig. Och sen så vidare då ner mot packen. Det vi gör här nere det är att vi sätter en liten tårtrondell under. Även det för hand. Helt enkelt för att det ska bli lättare för konsumenten att få ut tårtan ur förpackningen. Vet du på rak arm vilket bakverk det är som är minst automatiserat? Ja, det är våra lyxbiskvier. Vi kör ju inte dem idag. Men när vi gör det så smetar vi liksom på biskvikrämen då för hand. Ja. På biskvibotten. Då är vi alltså vid starten av dammsugarprocessen. Här har vi marsipanen. Jajamän! Ja. Marsipan och så har vi fyllning som kommer genom rören där. Det som vi såg där uppe då när vi kollar på fransk chokladtårta. Exakt. Det som stansades bort har vi nu gjort till en punschsmet. Och så kör vi det på insidan. Täcker då med marsipan. Och sen så fyller vi ju då på marsipanen för hand i tratten här. Ja. Så det blir liksom det som är på utsidan. Det som kommer ut här, väldigt, väldigt lång dammsugare. Nu börjar drömmar skapas. Jag tänker när jag fyller 40 kanske. Ja. Att jag har en sån här lång dammsugare istället. Och sen så har vi då en giljotin som delar upp dem i exakt lika stora bitar. Och sen, precis som vid tidigare linjer, har vi då en chokladdoppare. Alltså det här ser datagjort ut. Det ser ut som en 3D-animering. Ja. Gör det inte det? Man tänker så här, nu kommer de fucka upp det. Men det gör inte det. Och sen så ska vi såklart ha choklad i ändarna. Nu snackar vi alltså. Ja. Får du avslöja vad ni har för chokladleverantör? Nej, däremot kan jag säga att vi har en mörk choklad. Ja, men för att det är mycket choklad ni gör av med. Ja, det är mycket choklad. Varenda grej nästan. Mer eller mindre, ja. Ja, mastadinerna, det är de enda nästan. Jag tänker att det måste vara oändliga mängder choklad ni köper in. Ja, det går ganska många liter varje dag. Av olika chokladsorter. Vi har ju mörk choklad, ljus choklad, vit choklad, men det här då? Tryffel. Choklad när det inte är varmt är ju hårt. Ja. Köper ni in hård choklad och smälter själva? Nej, du köper in i tankar. Ser du dammsugarna, Niklas? Få en närbild på det för fan. Där ja. Ja, det ser inte alls dumt ut. Det måste väl vara den näst mest populära. Eller? Ja, den tillhör våra topp 3-produkter. Ja, absolut, top 3. det gör den. Så, alla har ju lite olika smak, men det är klart att delicatobollen är störst och sen så ligger den här strax efter. När vi har kylt ner så har vi packen här nere då. Och när jag säger då att det är bakat med kärlek så har vi ett bevis på det här. Ja. Där vi ju faktiskt plockar de här för hand i blistrarna. Ja. Här tänkte jag ju att någon av er ska få äran att dra på sig handskar och prova det här. Och plocka ett pack? Ja, för fan. Det är klart vi ska plocka pack. Vad heter du då? Mattias. Nu kör vi, Mattias. Hur många sådana här brukar du packa per dag? Det här är första dagen jag packar sådana. Är det första dagen? Ja. Grattis att du hamnar på gräddhyllan direkt. Det är ändå snacka in dig hos Janne så kommer vd en dag. Man vet inte. Allt är möjligt i Delicatefabriken. Så här sitter vi och plockar varje punschrulle på hand med kärlek. Ska ni tänka på när ni sitter där med att Mattias har förmodligen plockat en av era punschrullar. Nu är det för sig första dagen för men... Nej, det kan ju vara du nu också. Det kan vara jag också! Du kan sitta där hemma just nu och äter Jonas handplockade punschrulle. Tänk på det. Ja, det är så svårt bara att veta. Man känner det. Man känner det, ja. Och sen så följer den här då flödet ner, sätter en plast runt för att de ska fortsätta hålla sig färska och inte torka. Och sen så precis likadant som med delicatobollarna så puttar vi in dem i en konsumentförpackning. Ja. Vi har gömt oss i personalrummet här nu med ett pack. Ser ni här på chokladtäcket att man ser att de precis har kommit härifrån? Jag tycker man ser det på marsipanen också nästan. Ja, ni fattar vad jag menar, va? Ja, titta. Skål. Ja, men sluta. Ja, det här är punschrullen. Vi Oj, känner jäklar. Det här, det måste jag säga. Ja. Den är lite mjukare och... Det är farligt, skulle jag säga. Det blir inte bra det här. Det är inte bra. Nej, men alltså man äter så mycket punschrullar. Jag tycker de är godare i butik. Jag tycker det. Alltså, jag älskar dammsugare, men de var till och med lite godare färska. Jag tycker de var godare så här än när man köper i butik nu. Alltså, ja, Färskast är om man får vara helt godast. ärlig. Ja, men jag gillar det där crunchen. Kolla här liksom. Man trycker då. Ja, det är det jag menar. Alltså det här är verkligen... Ja, vi måste tacka dig också, Janne, för att du har visat oss runt här idag i produktionen. En applåd för det.
Ja, tack. Fantastiskt. Vilken fin applåd. Vi är faktiskt på riktigt jätteglada för att vi fick komma. Vi har tänkt på det länge och det var kul att få se. Fint att se också att ni gör så mycket för hand fortfarande. Ja, det har varit fantastiskt kul att ha er här också. Så att det uppskattas från vår sida också. Ge lite kärlek till Janne. Du har tagit hand om oss väl. Delicatobollen är ju mer köpt än punschrullen idag. Jag tycker vi ska försöka ändra det. Köp mer punschrullar. Gör det idag. Oj. Men det här är väl det samlade utbudet, va? Ja. Det är hela startelvan. Ska vi sätta oss... Vi sätter oss här. Vi kör lite... Vi avslutar med en liten fika. Ska jag hämta kaffe? Det bästa kommer sist. Ska du ha kaffe eller? Ska vi ha kaffe eller? Jag kan ta en kopp, ja. Ja, Vilken känner ni er mest sugna på? Jag skulle nog säga massarinen. Då säger jag den. Araxbollen. Jag har ju faktiskt aldrig smakat på franska tårtan. Jag måste smaka på den. Okej, vänta. Vi kör en tugga i taget. Niklas. Nej. Ut med den. Ut! Nej, du kan svälja den. Han kör. Jag tänkte vi skulle köra dysch. Dysch. Sluta, tänk så mycket. Ät nu. Nu kör jag här. Herregud. Den här ska jag testa nu. Vill ni också smaka? Jag har gjort det här. Den har jag tagit. Den smakar som en delicatoboll, chokladboll, fast med lite tydligare kaffesmak. Men är det din favoritdammsugare? Ja, av alla. Ingen snack om saken. Men du ska äta en fika resten av livet. Ja. Då tar du inte dammsugaren. Jo, det skulle jag nog göra. Nej, det hade jag inte gjort. Kanelbulle skulle jag sagt. Kanelbulle? Jo, men det... Hela marknadsteamet står där. Men du, vet du vad vi inte har testat än? Här. Just det. Smeten. Herregud. Alltså jag skulle vara kontroversiell och säga att jag tycker den är godare när den är några dagar. Alltså den när man köper i affären. Typ så här. Du vet när man stelnar till sig lite och satt sig. Fastare eller lite mer motstånd i. Ja, jag tyckte den är godare i butiken än i fabrik. Jag tycker fan det. För att det känns som att den har stelnat lite och den har satt sig choklad, du vet, och får det här krispiga runt om och sådär. Säger du så nu bara för att du råkar säga kanelbulle? Ja, det gör jag. För att rädda upp det lite. Ja, det gör jag. Stort tack för att vi fick komma hit och fika och kolla på produktionen och alltihop. Och släng gärna en... Va? Nej, jag trodde du hade pratat klart. Jag tänkte säga nu kan vi bocka av det här på våran bucketlist. Det kan vi göra. Det här har ändå stått på vår whiteboard väldigt länge. Ja, exakt. Det kan vi sudda ut nu, om det ens går. Det har stått där så länge. Men det var kul att få vara här. Alltså det här får man ju ändå säga. Det är ju det mest svenska vi har. Det är ju Swedish Fika. Ja. Det är dammsugare, chokladbollar, hallongrottor och framförallt massariner också. Jag fattar inte. Ja. Så det får vi vara stolta. Vad sa du, Jonas? Jag fattar inte vad du sa. Nej, jag vet inte. Jag tror det är så här. Vi har fått i oss för mycket socker på för kort tid. Jag kändes ju så fnissig. Jag var så fnissig. Vad dumt det blev. Ja, men stort tack att vi fick komma. Släng en tumme upp för klippet och så syns vi nästa vecka.